Hej, Elsa här från Elsas bokkilla. Jag tänker att jag ska köra lite läsvlogg. För idag är det 6 oktober. Och det innebär att Vinnarna av Fredrik Backman släpps idag. Det är liksom tredje boken i Björnstrand-serien. För er som hänger här vet att jag älskar Backman. Jag läser allt han har skrivit, förutom Björnstrand-serien. För jag är en sån som gärna vill vänta till serien är komplett också. Så när jag köpte den back in the days, var det 16? Ja, det var 2016 som den släpptes. Så köpte jag den och så visste jag att det skulle bli en trilogi. Och jag bara, men då läser jag den inte förrän alla böcker kommer ut. Året efter så kom ju Vi mot er. Köpte den, läste den inte. Och liksom står och väntar. Och sen så blev det som det blev. Och jag tog ett tag innan Backman släppte tredje och sista boken. Och det är idag. Jag tänkte att jag ska gå och köpa den. Jag har inte beställt den för att jag vill liksom gå till bokhandeln. Ta den i handen. Och liksom, jag litar inte på postord. Ta den och så ska jag liksom ha den hemma. Så det ska jag börja med. Så den här läsvloggen får ni följa med min resa på min Björnstad-resa helt enkelt. Jag vet inte, jag har fått en fix idé att jag kan inte börja läsa serien förrän jag har alla. Det är inte så att jag bara, alltså jag vet ju att han sa ju ganska långt förut att 6 oktober kommer den här boken, men jag vill inte påbörja den förrän jag har alla tre. Så vi börjar där. Jag går och köper Vinnarna. Och sen sätter jag mig ner och så ska jag sluka de här. Inte idag då, men ja, jag ska sluka de här boken. Och ni får följa med, tänkte jag. Så här är min läsvlogg Björnstad-trilogin helt enkelt. Så vi går och köper Vinnarna så vi kan börja. Så gör vi. Nu jag är hemma. Och jag har den i handen här. Älskar att det är en tegelsten. Fantastiskt. Alltså jag är livrädd att jag ska råka läsa baksidestexten här. Jag vill liksom inte spoila mig själv. Jag vill inte göra någonting. Den är här. Den är min. Så nu hör ni titta på det här. Titta på det här. Och complete. Oj, oj, oj. Det känns fantastiskt bra. Förutom att det här, helt olika typsnitt, helt olika förlag. Det är fan jobbigt. Jag har det här i bokhyllan. Men jag bryr mig inte. Nu får det se ut så här. Jag orkar liksom inte tänka på det. Och som ni kanske ser så har jag, ska visa. Har jag såklart Björnstad t-shirt. Och den t-shirten fick man ju när Björnstad, första boken Björnstad släpptes. Då såg jag i kö typ så över en timme på bokmässan, kommer jag ihåg. Och så köpte jag den och så fick man en sån här liten goodiebag. Och den ingick. Och självklart boken också. Och då stod det ju såklart. Fick jag en liten hälsning för att jag stod i kö så länge. Så snällt. Nu är min lunch snart slut. Så redo är jag inte. Min lunch är snart slut. Jag måste äta lite mat innan jag går tillbaka till jobbet. Så jag kommer nog inte hinna läsa. Läsa liksom mer än första par sidorna innan det är dags att börja jobba igen. Men ikväll kan jag verkligen börja sätta mig ner och bara läsa. Ikväll är min kväll. Ikväll börjar Björnstad. Idag kanske jag läser första sidorna, bara för att komma in i den, bara för att få börja. Men ikväll är det dags. För nu ska jag äta lite lunch. Och gå tillbaka till jobbet. Så yay! Okej, det är lunchdags. Men de ringde från förskolan så att jag hämtade lillen. Men han ska sova. Så det är vad vi ska göra nu. Men medan så lyssnade jag såklart på Björnstad. Jag har fortfarande kommit typ strax över 100 sidor bara. Alltså det är mycket kvar. Jag sitter väldigt mycket och funderar på liksom hur han bygger upp saker och ting nu. Just nu så är det väldigt många karaktärer att hålla reda på. Så att det är typ det jag tänker på. Okej, vem var det här nu då? Okej, det är så här. Och allting ska
just nu alltså, är ju det här stora, den här finalen då, som alla ska, som alla väntar på eller ska börja. Det är ur de vuxnas perspektiv, men också de ungas perspektiv. Så det är liksom så här, okej, jag väntar på den här matchen. Den här matchen, allting gäller. Vad händer? Det är så himla spännande vad som händer. För vad som händer på den tror jag liksom är det som är anledningen till det som ska komma, det som kommer sen, kommer att hända sen liksom. Så just nu kan jag inte säga någonting mer än att det är väldigt spännande. Och jag hör Backmans kärlek till inte bara hockey, men till sporten överhuvudtaget. Men också att han ser skadorna med vad kärlek till, som, till en sport kan göra också. Men vi får se, jag vet inte. Jag har bara, jag läser och lyssnar, så vi får se. Jag tar en liten promenad och så lyssnar jag vidare. Alltså jag kommer att tänka på en sak som jag tycker att Backman är ganska bra på här. I alla fall, bara 100 sidor in. Tänk på det, jag har mycket kvar. Det är liksom att han, den här frågeställningen på hur viktigt är sporten egentligen? För det känns ju som att Björnstad har en, som sagt, jag har bara läst 100 sidor, men så här rätt ohälsosam tro och kärlek till den här sporten som då ska bäras av juniorer. Alltså vi pratar kids, vi pratar 15, 16, 17-åringar som då ska bära hela samhällets fall eller uppgång på sina axlar, vad vi begär av dem. Och det är ganska bra, för det finns en karaktär som ställer just den frågan nu, och därför jag kommer att tänka på det. Och då tänkte jag att Backman liksom vill vrida och vända på den här frågeställningen. Och hur kan, och när det är, när det går dåligt, hur dåligt det kan gå. Och det är väl typ det som är upp. Ja, för, ja, det är typ det som jag tänker på. Det var ganska bra så. Och det är väl det konsekvenserna av det som vi får läsa, som hans story bygger på liksom. Okej, hej. Klockan är typ 9:30 bara. Jag har läst såklart Björnstad. Han bygger upp för någonting extremt mörkt ska hända. Och jag börjar få grepp karaktärerna nu. Så jag börjar typ såhär, om jag börjar fatta vem som är vem. Jag har fått lite bakgrundsstories. Och jag har fått liksom så här lite lära känna även staden. Så jag sitter och tänker typ så här. Nu precis innan, det är ju den här matchen. Den här matchen som han har byggt upp nu i 160 sidor. Byggt upp till det här till 160 sidor. Jag tänker hela tiden. Nu är det det som händer. Nu vänder den här storyn. Nu vänder den här boken. Och jag vet inte riktigt vem jag kan lita på. Jag litar inte på någon samtidigt som jag inte kan tänka mig någonting annat heller. Alltså att jag så att vem av dem ska göra någonting så hemskt liksom. Och vad är det här hemska som ska hända? För jag har ju liksom inte ens läst baksidtexten. Jag vet ingenting, jag bara hoppar in i det här. Så jag tänker att, nu tänker jag sluta läsa. Men jag ska fortsätta lyssna på den nu. Så att jag lägger mig och ska gå. Jag ska lägga mig nu, men jag ska lyssna på boken. Så jag kommer ge en halvtimme till. Och nu, jag slutade läsa precis innan matchen. Så jag kommer lyssna på matchen. Om ni förstår vad jag menar. Ja, alltså jag gillar det här jättemycket. Jag gillar det jättemycket. Jag är såhär, jag är skitnervös. Jag är nervös för vad den här matchen betyder. Hur kan det betyda så mycket? Hur kan det vara så avgörande? Och det är det jag tror att Backman vill att läsaren ska liksom ställa och inse. Hur viktigt det här kan vara för människor. Alltså jag, Okej, jag lägger mig och lyssnar vidare på Björnstad, så får vi se. Okej, det är lördag 9 oktober, så jag har läst Björnstad av Fredrik Backman i 3 dagar nu. Jag såg precis när jag lyssnade att jag har kommit till, alltså precis 50%. Jag tänkte jag skulle bara kolla, för att innan jag gick och la mig igår
så sa jag ju att jag skulle lyssna en halvtimme. Och det är precis innan den här viktiga matchen. Och jag lyssnade kanske en och en halv timme. Jag kunde inte sova. Eller jag kunde liksom inte sluta. Jag kunde inte sluta. Så då fick jag ju med mig matchen och allt vad som hände efteråt och hela allting liksom så här. Det känns som att hela den här 120-150 in i boken, alltså började liksom, nu började hända liksom det han vill, alltså Backman, det Backman vill skriva om. Och alltså innan dess har det varit mycket så här lära känna karaktärerna, få lite hum om vilka de är och så. Och jag tycker att det har varit jättebra, för jag älskar författare som kan karaktärer, alltså som kan beskriva trovärdiga karaktärer, och det tycker jag att de här är. De är så sjukt trovärdiga. Alltså det känns som att jag känner dem, det känns som att de finns på riktigt. Hela stan känns verkligen, allting känns så trovärdigt. Så det har ju varit en härlig startsträcka. Och nu har det hänt. Otroligt mörk alltså, otroligt hemsk. Otroligt liksom så här. Alltså jag vet inte, hur ska det här gå egentligen? Vad ska jag ta med mig? Alltså jag vet inte, ja, men nu har jag kommit till hälften och shit just hit the fan. Och nu ska vi försöka ta, och det, alltså jag tänker att nu går det nerför. Nu är det bara mörkare och mörkare och mörkare. Nu kommer det bara ner mörkare. Han har ju byggt upp till den här, du vet, 50% grejen. Alltså det som händer nu, det jag har läst om. Han har ju byggt upp det så jäkla bra. Sen spänning hela tiden för varje mening, för varje kapitel, för varje liksom så här avslutad cliffhanger, så var det så här, okej, något hemskt kommer hända. Och bam, så händer det hemska. Och det är skithemskt såklart. Och så bara med 50% nu. Det är nu, det känns som att det är nu boken slash serien börjar. Så ja. Det är lördag, så jag brukar inte läsa så mycket på helgerna för att det är kidsen som tar över. Men nu är vi på lekparken, så jag kan hinna lyssna lite medan de leker. 50% har jag kommit till. Hälften av Björnstad. Jag kan inte sluta lyssna. Det är så jävla hemskt, det är så jävla mörkt. Alla karaktärer är så sjukt komplicerade. Ja, men det här är bra. Det här är, alltså det, ja. Jag blir så himla imponerad av författare som verkligen, verkligen kan beskriva trovärdiga karaktärer. Ja, jag tycker ju om karaktärsdrivna berättelser, och det här verkar verkligen vara en sån. Ja, jag kan liksom inte släppa det här. Det var otroligt hemskt, mörkt. Och som sagt, jag tror att det bara är början på det mörka. Nu tror jag att det bara kommer hända ännu mer mörka grejer. 50% kvar, nu kör vi. Hej. Klockan är typ strax 10:30 snart är den. Och 10 oktober, söndag. Jag har läst mer än jag trodde den här helgen faktiskt. Alla sover nu. Jag har läst, jag har läst lite nu innan jag ska gå och lägga mig. Jag har kommit, ja, med typ 320 sidor. Så jag har kommit ganska långt. Och mina tankar hittills är liksom att, alltså från första start, från första meningen, så visste man ju att det här skulle vara riktigt, riktigt mörkt, så här, riktigt mörk berättelse. Men nu börjar den bli obehaglig också, att jag kryper i kroppen och jag är arg, väldigt arg. Och jag har väldigt svårt att liksom släppa den här berättelsen. Jag tänker på den ganska mycket. Hela helgen har liksom, även om jag inte läst så mycket, alltså jag brukar inte läsa så mycket på helgen, men jag har tagit mig tid att läsa den här helgen verkligen, just bara för att jag inte kan släppa storyn. Och alltså det känns fel när jag säger, det ska bli intressant att se vart det här leder, hur karaktärerna liksom kommer reagera och agera. Det känns fel att säga att det är intressant, men ni förstår vad jag menar. Det känns som att storyn börjar nu, när allting är ute, när allting är out there, när allting liksom det är nu det gäller liksom. Så känns det. Men alltså, heja Maja och hennes familj. Men Benjamin, han, hittills, jag vet inte vad som kommer hända, men jag har bara läst 320 sidor som sagt. Hittills är han min favorit. Jag vill ha Benji i mitt liv. Jag vill att han ska vara min bästa kompis. Jag
gillar Benji. Amat, vad ska du göra? Hur ska du göra det här? Det är så obehagligt. Den här känslan liksom som man har som förälder. Som bästa kompis. Som ett som syskon. Alltså det är så bra. Det är så bra välskrivet. Det är så spot on. Eller jag köper det. Det har varit en helg med mer läsning än jag trodde. Vi får se hur det blir i veckan. Jag hoppas på att jag ska lära faktiskt också. Jag vill läsa ut Björnstad imorgon och börja på Vi mot er redan. Men jag kan inte lova någonting. Som sagt, det blir mycket vabb den här veckan. Så vi får se. Vi får se. Nu ska jag gå och lägga mig och fortsätta lyssna på Björnstad. Hittills är jag är så jävla högt berättelse. Alltså jag vill bara sluka den. Alltså sidorna bara flyger fram verkligen. Så fort jag får tid så läser jag. Och det bara, så är typ så här 5 sidor borta. Jävligt bra. Ja, jag ska inte. Jag går och lägger mig och lyssnar lite på Björnstad. Vi får se. Hej. Vilket är det för datum? 11 oktober är det. Måndag 11 oktober. Jag är fortfarande kvar i Björnstad. Jag vet inte om ni ser. Inte mycket kvar. Jag ska kolla många sidor där. 353. Så jag har läst ganska mycket nu. Igår kväll lyssnade jag en halvtimme. Och det var ett par sidor. Folk börjar ta beslut. Folk blir tvingade till att ta beslut. Ja, jag vet inte. Jag måste läsa. Jag kan inte sluta tänka på de här karaktärerna. Så jag har lunch nu. Jag jobbar hemifrån. Så att jag har lunch nu. Och jag har ungefär 40 minuter sådär kvar. 75 kanske. Innan det är dags. Jag kommer sätta på larmet. Så att jag inte bara läser hela eftermiddagen. Men jag kommer sätta på larmet. Sätta mig och läsa lite. Innan det är dags att börja jobba igen. Så jag bara slängde i mig maten bara för att liksom kunna få läsa. Så nu tar jag och läser lite under lunchen så får vi se. Okej, hej. Nu har jag läst ett par sidor. Klockan är snart 12:30. Så att jag ska ta och börja jobba. Ja, den är tung den här. Den är väldigt, väldigt tung. Ja, nej, men den är tung. Jag vet inte hur mycket jag ska läsa. Eller jag har läst typ så 20 sidor eller någonting. Men vi får se hur mycket jag ska innan, hur mycket jag hinner läsa ikväll. Men jag ska skriva lite manus till podden ikväll. Så jag vet inte om jag hinner läsa så jättemycket. Jag hoppas på det. Men ja, den är bra att den är mörk. Jag ska nog sätta på så här happy music. Så här, lite danslåtar nu medan jag jobbar för att få liksom upp. Kanske äta lite choklad eller något, jag vet inte. Men ja, jag ska sätta mig igång och jobba. Jag fick i alla fall lite läst idag, så vi får se. Hej. Det är inte så sent. Det är relativt sent. Jag har läst ut Björnstad. Första delen i trilogin om Björnstad. Av Fredrik Backman. Då. Ja, ni vet ju. Ja, jag spelade in slutet. Jag tänkte att det kanske skulle vara någon cliffhanger eller något vet sådär. Så jag bara spelade in min reaktion. Och alltså, jag fick en chock där ett tag. Jag trodde, du vet, Och sen så, ja men det var bra. Jag tänkte på det där med att det går ju liksom inte, eller jag kan inte liksom bara sträckläsa den och bara sluka den. För det känns som att jag missar så mycket värde i texten. För det känns som att varje mening, varje stycke är tyngd av så mycket känslor, så mycket klokskap, så mycket förståelse för människans natur. Ja, den är så bra. Den är väldigt, väldigt bra. Det var liksom ingen riktig cliffhanger. Jag trodde det skulle vara cliffhanger, men det var det inte. Men man vill ju veta mer. Jag vill liksom inte lämna de här karaktärerna, så jag är otroligt glad att det finns 2 böcker till. Ja, det var tung, det var mörk, det var väldigt bra. Jag vet inte, men det var så mycket som hände på slutet där.
sådana små detaljer så här, som tog det. Chock och så bara vänta, ta ett glas, jag rätt. Vad som händer? Det var bara mycket som hände. Jag är väldigt, väldigt glad. Ja, jag ska gå och lägga mig nu och sova. Skönt och vila lite. Sen imorgon tar jag bok nummer 2. Vi mot er. Och nu kan jag äntligen läsa baksidetexten om med vi mot er. Vad är det som, vad handlar det om? Vad ska liksom hända? Vem får vi följa? Så det känns, jag är äntligen efter sisådär, vadå, typ sisådär 5 år kan jag äntligen läsa. 3-4 år kanske det är, läsa baksidetexten på en bok som jag har köpt. Nej, men det här var bra. Imorgon tar vi mot er. Vilken resa.